Vi har faktiskt Thomas Ravelli och Jasmin här på plats. Thomas får ju som alla som har lämnat Let's Dance en massa kärlek. Hallå! Och jag trodde verkligen du skulle vara kvar. Jag tror faktiskt att kom på den här sidan. Thomas är den som ändå har sett gladast ut när han åkte ut. Ja. Kan det vara så? Nej, men alltså, jag är ju van vid idrottens värld. Och i idrottens värld är det så att de bästa går vidare. Ja. Och jag har ju alltid känt mig att jag är ju lite sämre än alla andra. Och försökt utveckla mig på min nivå. Ja. Men när man ser alla de här fantastiska showerna som man ser, då känner man sig, jag spelar i division 5 och sen är det Allsvenskan eller Champions League istället. Så för mig är det ju, det känns ju så rättvist på något vis att jag ska ut. Men skön känsla ändå, att känna att nej, men det här känns rimligt. Ja, men vi, Jasmin och jag har gjort allt i vår makt för att jag ska utvecklas. Vi har ju, denna veckan har vi säkert lagt ner 22 timmar har vi dansat. 22 timmar? Jag har knappt varit hemma på 3 veckor. Så att... Men du, jag måste säga en sak. Tony sa precis när ni klev in här att jag trodde banne mig inte att ni skulle åka ut ikväll. Varför då, Tony? Ja. Jag tror det är så här. Vi pratar hela tiden om individuell resa. Ja. När man säger några andra som vi har, de har utvecklats så här för de var redan bra i början. Men om man säger dig, som kunde inte gå i takt. Nej. Som visste inte hur man håller en tjej för att dansa. Som visste inte vad en grundsteg var. Du har bemästrat din hållning, takten, hur man för, hur man följer. Du levererar en full koreografi. Så din resa är enorm. Och jag trodde verkligen folk skulle ha dig kvar. Men folket har röstat kvar Thomas Ravelli i många, många veckor. Jag kan säga så här, jag vet en som kommer fälla en liten tår imorgon när han får veta vem som åkte ut ikväll. Vet du vem det är? Nej. Det är min 7-åring Elia. Nej. Jo, så är det. Förlåt. Det kommer bli tårar. Jag ber om ursäkt. Men då kan vi trösta oss alla med att Thomas och Jasmin kommer tillbaka och dansar i finalen. Det är ändå härligt. Ja, det gör vi. Det har varit fint att ha tack, med. Tack. Tack så mycket. En stor ära faktiskt.